Har du tänkt på vad det kan svänga i sportens värld? Ibland är det positivt, ibland är det negativt. Här i Sportsnack så fokuserar vi på det positiva, i alla fall den här gången. Rögle lite tränare har ju börjat vinna igen. Zlatan totalsågades i Spanien. Är nu en vinnare igen bland fans och media. Och HIF dissades inför säsongen, har inlett med 3 raka. Vi ska återkomma till HIF men börjar i Spanien, Vinny. Du följer ju Barcelona intensivt och skriver mycket om Zlatan och Barcelona i sportbloggen. Ja, det gör jag. Favoritlaget. Varför har det kommit att bli ditt favoritlag? Alltså det börjar egentligen med att den kanal som jag brukar titta på engelsk fotboll på slutade visa engelsk fotboll och började visa spansk fotboll. Och det sammanföll med att Henrik Larsson började spela där. Och eftersom jag gillar teknisk fotboll, jag gillar lag som spelar som lag. Och jag tycker naturligtvis som alla om individuella duktiga stjärnor, så fastnar jag jättesnabbt för Barcelona. Kritikerna säger att det är nästan tråkigt att kolla på Barcelona för att de spelar som ett lag och det liksom rullar av sig själv. Det är det som gör det roligt tycker jag. Ja. Du, det svänger ju rätt så snabbt här i den här branschen. Han var rätt så sågad, i alla fall i media. Det är det som kommer fram till oss. Att han var riktigt totalsågad nu de senaste veckorna efter rätt så bleka insatser. Hur har snacket gått i Spanien? Alltså, det är ju en sanning med modifikationer. För det är ju riktigt att media sågade honom. Och det ska ju media göra. De ska ju vara kritiskt granskande och han har haft måltorka. Han har haft problem. Men fansen på Camp Nou har faktiskt stöttat honom precis hela tiden. Och jag tänker till exempel på när han placeras på bänken i Champions League-matchen mot Stuttgart, så applåderar de när han vände upp. Fortfarande poppis där. Han är fortfarande, de tror fortfarande på. Han blev ännu mer populär i matchen mot Mallorca, senaste ligamatchen faktiskt var det väl. Han gjorde väl inget mål? Jo, det gjorde han, va? Eller hur var det? Gjorde han mål mot Mallorca? I alla fall, det är inte det man kommer ihåg från den matchen, utan det är den här situationen där bollen går ut till Zlatan. Vi ska titta på det här. Vad är det som händer egentligen? Vi ska säga det kommer alldeles strax till oss här. Ett inlägg från höger. Och där är Zlatan. Vad gör han för någonting? Han ryggar inte för en fin passning. Nej, skulle man faktiskt kunna säga. Helt makalöst. Alltså vad han gör är att han visar att han har kul. Ja. Men han är ju inte av självförtroende för tillfället. Ändå så. Nej, men han har gjort 2 mål. Han gjorde ett på Mallorca också. Och då får han självförtroende tillbaka. Han hamnar i en god cirkel istället för den här onda cirkeln. Och det gör att han kan slappna av. Han måste inte bevisa så mycket för sig själv och fansen och de andra. Och när han slappnar av så vågar han ha kul. Och vågar han trixa med bollen. Och då gör han såna här saker. Mm. Jag får med att Tommy Salo också ryggade en puck då mot Vitryssland, eller hur var det, Daniel? Nej, det kan vara den sämsta. Nej, det gjorde han väl inte riktigt. Du förstår, jag måste ha en övergång i det här. Den övergången var mycket dålig, men han klantade sig. Han klantade sig, rygg eller axel eller vad det nu var i alla fall. Men det jag skulle säga var att Rögle också nått en vändpunkt. Kanske mer väntat då, eftersom det gäller kvalserien och inte elitserien, eller hur ser du på det? Ja, väntat kan man inte säga efter den blytunga säsong de har gått igenom. Ja, sämre lag absolut, men en miljard gånger mer ångest å andra sidan, så väntat. Men med tanke på tränarbytet, är tränarbytet hela förklaringen förresten? Ja, det är ju en väldigt stor förklaring, känner jag. De gjorde omedelbart små framsteg i de 2 första matcherna mot AIK och Växjö. Och nu mot Leksand i måndags så tog de ett jättekliv framåt, tycker jag. Det finns en helt annan, finns redan en helt annan stabilitet, och framförallt så går de mycket snabbare och de kommer mycket snabbare till anfall och sköt 38 skott där uppe, och det tror jag inte de hade gjort med de gamla tränarna. Just Leksand möter de ju hemma nu på fredag, långfredagen i Lindab Arena. Men sen då, det är några matcher kvar, när grejar de elitserieplatsen? För det gör de väl? Ja, efter den här Leksands vinsten borta så tror jag nog att de gör det, men
det räcker ju att Leksand vinner här på fredag, så är ju serien helt öppen igen. Så jag tror inte de kommer att promenera hem den. Men klart, slår de Leksand en gång till, så är ju Leksand, är det lång väg för dem att gå. Mm. HIF är ett annat lag, det har, jag vet inte om man ska säga vänt för, men i alla fall de har radat upp segrar här i inledningen på Allsvenskan från att ha varit nederlagstippade inför Allsvenskan. Vi träffade lagkapten Lantz efter Göteborgsmatchen och då passar han på att såga experterna. Titta här. Man ska inte ha så mycket fokus på tabellen, det är tre omgångar, men ingen som kan ta ifrån oss de här 9 poängen. Experterna har ju lagt oss i botten, och menar, de brukar alltid ha rätt, så att vi får väl se. Vi vet hur det svänger i den här branschen. Två förluster, så är det negativt igen liksom. Så man har varit med för länge i den här branschen för man ska liksom stå här och jubla. Men vi ska vara nöjda. Som sagt, ingen kan ta ifrån oss de här 9 poängen. Nej, 9 poäng står det ju i tabellen. Vi har fått besök av Marian. Välkommen hit. Tack. Är du överraskad över poängskörden? 9 poäng efter 3 matcher. Ja, jag skulle ljuga om jag sa någonting annat. Nej, men alltså, överraskad, både och överraskad på det sättet som HIF har framförallt tagit poängen på. För det har ju sett väldigt stabilt ut hela vägen, och jag har hört att ni har pratat lite grann om vändningar här och i sportens värld. Om man brukar säga under säsong så finns det sådana här defining moments, alltså som definierar, ögonblick som definierar säsongen, och man kan ju fråga sig vad som hade hänt om inte Lindström hade smält in den där volley på övertid mot Brommapojkarna. Jag tror det var väldigt viktigt, alltså psykologiska spärrar löstes upp hos HIF. Och sen har ju det som jag överraskade däremot över hur snabbt de har fått ihop bitarna och ställt om lite grann i spelet. För förra säsongen handlade det mycket om att kombinera sig fram i planen med kortpassningsspel. Nu spelar mycket enklare rakare. Lantz tror jag faktiskt sa någonting efter matchen mot Göteborg här, att det såg väldigt primitivt, spela primitivare. Men det behöver inte vara negativt. Men nej, absolut inte. Tvärtom, va? Och sen så använder de, det är mycket mer på kanterna idag. Går det via kanterna, via Lindström och via Kristoffer Andersson och Edman framförallt. Men lagen kommer ju att lära sig också nu. Nu har ju HIF satt ner foten och sänt ut signaler. Lagen kommer att lära sig också att vi ska se till att inte Lantz får bollarna. Mm. Och vi ska se till så att plocka bort Edman. Och sen får man inte glömma, Lantz är ju klok. Han vet ju också att det har spelats 3 omgångar. Att faktiskt det att HIF fick en ännu bättre säsongsinledning i fjol efter 3 omgångar. Man slog Hammarby och Göteborg hemma med 1-0, spelade väldigt bra, sen slog man Gais borta med 4-1, så man hade 9 poäng efter 3 omgångar i fjol också, och bättre målskillnad. Jag skulle säga det, Vinny, du sa ju inledningsvis att ditt intresse för Barcelona börjar ju med Henrik Larsson när han kom dit. Hur gick dina tankar inför HIFs säsong utan Henrik Larsson? Alltså jag tror att det kan vara väldigt svårt att bygga ett lag kring Henrik Larsson när han är så väldigt mycket bäst som han var i HIF. Och även om han i sig är en väldigt generös lagspelare, så blev det ju ändå så att mycket av spelet gick genom honom. Och nu när han är borta, så du kan ju mer än jag om det här, Maja, men vad jag ser tycker jag ändå är att hela laget tar ansvar på ett helt annat sätt. Hela laget spelar, och lustigt nog så tycker jag att de spelar precis som Henrik Larsson alltid ville att de skulle spela, mer offensivt, bättre passningsspel och tillsammans i ett lag. Mm. Håller du med? Ja, jag håller med faktiskt, för att det är, så här är det ju också i idrott, att du såg Göteborg i måndags. De förlitar sig väldigt mycket på 2 spelare, Tobias Hussein och Stefan Selakovic. Precis, allt ska gå igenom de 2, och när du plockar bort 2 sådana spelare så blir det ju också väldigt krampaktigt. HIF kommer komma till den punkten, som sagt, för också under säsongen här. Folk har ju sett, tränare är inte dumma här i Allsvenskan. De ser ju också vad Lantz har presterat och vad Erik Edman har betytt. Så de kommer ju hitta motdrag mot det här givetvis. Och då får HIF i sin tur hitta några lösningar på det när, som sagt, var Lantz och Edman försöker plockas bort dem. För det är ju nyckelfigurerna idag i Helsingborgs IF. Vi såg bilder här innan du kom, Marian, på Zlatan. Om ni bara kort, hur stor var Henke? Hur stor är Zlatan? Kan man jämföra i Barcelona? Än så länge tycker jag inte riktigt man kan det. Henrik Larsson var så otroligt omtyckt och populär. Och jag tycker nog också att han spontant passade bättre in i Barcas spelfilosofin än vad Zlatan har gjort så här långt. Men
Men, vi får ge det lite tid. Vinny fick slutordet här. Vi har ju en tävling också i sportbloggen. Det handlar om biljetter till HIFs hemmamatch mot Elfsborg. Frågan hittar ni alltså i sportbloggen. Finns all anledning att gå dit. Sportsnack har också nått en vändpunkt, som var dagens tema. Vi rundar här och säger glad påsk.